Vi ska kolla på arrow functions, som är ett annat sätt att strukturera en function expression. Vi såg tidigare att vi hade vår summeringsfunktion här. Så vi kan ta samma och skriva om den som en arrow function. Det kom med ES6 2015 och det är ett lite mer kompakt sätt att strukturera funktioner. Största skillnaden är att det måste vara en function expression. Det måste innehålla då själva uttrycket. Och eller det måste spara sin variabel, rätt sagt. Och vi kan inte nyttja this-nyckelordet som vi kommer till när vi pratar om objekt. Vi har heller inte tillgång till arguments, som är ett nyckelord med alla argument för en funktion. Där vi kan använda här till exempel. Loopa igenom arguments eller vad det kan vara. Det kan vi inte med arrow functions. Men det kanske blir snyggare i koden. Eller några kanske tycker att det blir snyggare i koden. Så vi bygger om den här till en arrow functions. Så tar vi det steg för steg. Den kan få heta sum2. Lika med. Parenteserna. Vi ska ha a och vi ska ha b. Och sen så har vi den här pilen. I lika med tecken och vinkel. Och en body. Return A plus B. Så någonting. Jämför vi de här två. Så är ju inte den här så mycket mer kompakt. Utan vi byter ut nyckelordet function mot en pil på andra sidan. Det är ju inte så mycket mindre. Men den här funktionen som vi har. Den gör ju bara en sak. Den returnerar en sak. Då kan vi strukturera om våra arrow functions. Och förkorta den del. Till att börja med så kan vi ta bort bodyn, målsvingarna. Och vi kan sedan sudda ut nyckelordet return. För när vi bara har en rad så förväntas det att det här expressionet ska returnera någonting. Och i detta fallet så ger det ju a plus b. Och den blir genast mycket kortare. Hade vi haft inga värden här i, då är det en tom parentes, en vanlig funktion. Då kan vi inte returnera a plus b, utan då kanske vi får returnera hej eller något. Om vi ska göra någonting mer i funktionen, kanske ha en for-loop eller en if-sats eller ha något på flera rader. Och då måste vi ha målsvingarna. Men allt för ofta så gör vi bara en sak. Om vi bara skickar in ett argument, då behöver vi inte ha några målsvingar heller. Vi kanske vill returnera a gånger 2. Ja, då kanske sum är fel, men så. Och här ser vi igen att det blir lite smäckrare än en vanlig funktion. Vi kan sedan använda då sum2 som vanligt när vi kallar på funktionen. Men det är expression, så tänk på att inte använda dem innan de är helt definierade. Arrow function.